Okej, välkomna till lunchklubben. Den kanske är något tidig idag, men det är ju de som äter frukost också. Och vissa har ju något som heter frukostklubben som jag inte förstår riktigt vad syftet är med i 40-50 minuter varje dag. Sen kan jag säga så här då att i Danmark så kallas frukost, det är Ja, lunch. det är lunch. Ja. Ja, De frukost. heter konstiga danskarna, vet du. De heter morgenmat, heter det på, alltså det vi kallar för frukost, det rätta ordet frukost, det kallas på danska, så heter det morgenmat. Sen är det kvällsmat, det är liksom middag. Och sen Va? frukost, det är lunch. Du har inte lärt dig danska än. Det är Nej. ju dagen med. Mör, ja. När man påannonserar nyheterna så här, i Sverige heter det nyheter, i Norge heter det nyheter och i Danmark så heter det nyr. Nyr. De tar bort både vokaler och konsonanter, de har bara tungan i vägen. Men okej, det är deras sätt att uttrycka sig. Ja. Nej, men skämt åsido, Ja, skämt åsido. så här är det ju. Nu har ju Finland fått ett valseger. Då visar det sig att den här gubben som Ja. efterträder Sanna Marin, förmodligen, det vet vi Ja, inte. som statsminister, ja, precis. Ja, precis. Presidenten Niinistö, han sitter tydligen kvar oavsett. Ja, exakt. Men den här Polkoblukkodukkakalekalekadada, eller vad han heter. Ja, Han bra, är bra också World uttalat. Economic Forum Young. I mean, han är Old Global Leader. Ja, förfärligt. Ja. Uff. Ja. Och så kommer vi då idag att få gratulationer från Jens Stoltenberg. De ska ju hissa finska flaggan vid NATO-högkvarteret i Bryssel idag. Och säger Stoltenberg, ja, det är jätteviktigt. Nu har vi ökat säkerheten för Finland och även Sverige. Ja, först sen Finland och Norge, eller Norden sen också. Det är ett olika sammanhang han har uttalat det här, men visst, och sen lägger han till sen efteråt. Och det har även blivit säkrare för Sverige, någonting sånt. Ja. Ja, vad säger man om det? Jag Alltså, vi vet har ett inte till riktigt, kanske. men hans rätta epitet måste ju vara Stoltenberg. Det kan inte vara. Ja, jag tror de som skriver någonting annat, de har stavat fel alltså, så Ja. är det. Men sen är det ju Stoltenberg. så här, en annan liten kul grej. Vet du vem som är föreslagen att efterträda Stoltenberg i september i Nej, år? det vet jag faktiskt inte. Nej. Ursula von der Leyen! Oj, ja! Där fick hon en reträttposition bland globalisterna också. Jaha, ja, det var en överraskning. Ja, Surprise hon för är mig. föreslagen på fullt allvar som Ja, det är... Uf, man blir kallsvettig. Nackhåret reser på sig, va? Eller man ser som, vad heter han, Gunde Svan, man får ståpäls. jag står Det är en rysare alltså, och va? Ursula von der Leyen är inte klar med hennes rättegång med angående hennes då import av vacciner eller uppköp av skattebetalarnas medel av enorma mängder vacciner. Och det finns ju en kommunikation som avslöjats mellan henne och Albert Bourla, Ja, VD exakt. för Pfizer. Pfizer heter företaget, tror jag. Jag har ingen aning. Ja. Nej, men alltså Sponsored hennes man är Pfizer. också This program fingrarna. is brought to you by Pfizer. Ja. Säger de. Hennes man har ju också fingrarna i vaccinindustrin Ja. Han superbra. är Så det här är styrelseledamot inte för. jävla, det är sån här, det är sån här sekt, vad heter det, via då VEF och så vidare. Så att jag menar, det är samma träsk hela skiten, va? Det gäller bara att få fatta det någon gång. Så vi kan göra oss av med de här jävlarna på ren svenska. Ja, jag ska klippa till Stoltenbergs uttalande så att folk kan skratta lite grann. Eller inte Eller vet om förfasas. hur, om man ska, vad man ska gråta eller hur man ska göra. Men titta på det här, gott folk. Nu får höra en galning. As the 31st of May. That would secure our alliance stronger. We will raise the Finnish flag first time in the United today for Finland security, for Nordic security, and for NATO as a whole. Also be safer as a result.
Ja, det var lite hackigt där, jag som har filmat av den där, men det är för att du har lagt in den då från Skype. Men okej, den finns ju ändå i bättre version. Den är i alla fall svensk text där. Man på Expressen också helt. Ja, exakt, det finns lite överallt va. Men det är sensationellt alltså att han säger att svenska, att det blir säkrare för både Norden, för Finland är det mest osäkert skulle jag säga. De ligger, hur många mil gräns har de, Håkan, mot Ja, Ryssland? 138 mil, något i den Ja. stilen. Ja, precis va. Det räcker inte att ha 7 soldater om man ska bevaka den då som har armborstar i handen va. Nej, de har När lyft ryssarna har bygger ett sådär viltstängsel runt gränsen. ja. Ja, det tar inte längre än 15 år ungefär. Så att, och den kan man ju gå igenom ett viltstängsel. Men jag förstår din poäng där. Det var sarkastiskt med all rätt. Men det räcker inte med 7 soldater för att bevaka den här gränsen. Och dessutom har de inte vapenkapacitet överhuvudtaget, va? Jag har för ett reguljärt krig, va? Men jag lovar att den dagen då finnarna eller NATO går över den röda linjen en gång till, va? Då kommer det inte bli armborstpilar och liknande, va? Och stenslungor, va? Som de kör iväg från Ryssland, va? Mot Finland. Utan det blir helt andra vapensystem, va? Där man har 7 sekunder på sig att överhuvudtaget resa sig upp i sängen under vad fan som pågår, då är allting borta, det är över redan. Va? Så att jag menar, och Sverige, det har aldrig, och liksom, det blir säkrare för Sverige, säger han också. Men vad fan, det har aldrig varit så osäkert på 200 år i Sverige. Alltså, under hela vår alliansfria tid har vi aldrig haft ett hot som är av den karaktär som vi har fått nu, tack vare att vi har ansökt om NATO. Det blir ytterligare högre. När, om vi tyvärr skulle bli medlemmar och antas då. Hur man kan få det till liksom att det är säkrare, va? Det är så osäkert så jag kan säga att det är livsfarligt. Och jag är glad över att jag inte bor i Sverige nu. Fan i mig, va? Om man inte tycker att man är masochist, så man älskar att bada i lava och eld och stormar utav radioaktivitet. Då kan man ju ha ett eldorado i Sverige också. Det här är ju fasansfullt. Hur man liksom snackar om, alltså vadå, landsförrädare. Vad hette han? Norges tidigare landsförrädare. Quisling. Quisling, ja. Och jag menar Stollenberg, Stollen, han är ju 7 resor värre skulle jag säga, va. Han har ju förrått hela Norge, men han har egenskap utav ordförande där också. Det är ju såklart NATO och USA som trycker på honom. Jag vet inte vad de har hotat honom med eller lovat honom, va. Men då är han en ännu större förrädare. Men Sverige går på det där också. Och Finland, det som du sa, det är World Economic Forum. De är stöpta i den Young Global Leaders, den formen. Sanna Marin var det. Nu har hon lyckats göra sitt uppdrag ändå, att få en ansökan och till och med fått ett godkännande typ. Ja. Och sen även om det kommer en till VF-are som tar över då, så kan man ju Det är säga då att också från det här samlingspartiet. Han är också World Economic Forum. ja, det är Men hemskt han är va. inte young global leader, han är old Oh. global leader. Ja, nej, men så att folk måste förstå att det aldrig varit mer osäkert och hotfullt som än vad det är nu. Att då stå och säga tvärtom, vilket i och för sig de brukar göra i sina dänger från World Economic Forum och NATO, va? Man vänder på kultingen som man säger, va? Och säger precis tvärtom, va? Och då, folk, de är så jävla hjärntvättade och har så svårt att tänka själv. Så de köper de flesta, inte alla, men majoritet gör ju tyvärr det. Jo, men Det här är ju det vet fasansfullt. vi, både du och jag och våra tittare, de kloka tittare som faktiskt betraktar oss. Handlar ju om mainstream media och deras förvrängda värld, det mesta, va? Och det går att påverka folk. Och jag menar, om man upprepar en lögn tillräckligt många gånger så betraktas det som en sanning, va? Det var någon klok människa som myntade. Jag ville ändå återknyta till den här dokumentären som du med möda har översatt och svensktextat. To the Last Ukrainian heter den, va? I originalet. Ja, till det, ja. Ja, jag Till lägger sista länken ukrainaren. igen för det kan inte nog påpekas. Jag la ut länkar till den på lite olika sociala medier. Och den har uppmärksammats ordentligt. Och Ja. det är den bästa genomgången någonsin som har producerat om sanningen bakom saker och ting. Och de tar inte ställning Nej. till
öst-väst eller Ryssland, NATO och USA, utan bara redovisar så här har det här uppstått. Ja, det är för att ge en komplett bild, va? Mainstream media, det är de största förrädarna, och det är de absolut värsta. De är värre än Stoltenberg och alla de andra, Ulf Kristersson tillsammans, anser jag. För det är de som står för desinformationen till folket, va? Och jag tror jag har sagt det i tidigare program också, att spela ingen roll om du jobbar på nöjesredaktionen, va? Och är designer åt Let's Dance, va? Så är du en massmördare också i min värld, så är man det. För då, om man inte tar reda på vad min arbetsgivare pysslar med för någonting, va? Och har man gjort det sen och ändå jobbar kvar, även om man jobbar med något annat, va? Då är man ryggradslös, då är man en förrädare av det egna folket och landet, va? Så ser det ut, och det funkar. Det vet de om, de här globalisterna som äger mainstream media, va? Inklusive staten då, va? Så att det som du säger, Håkan, de är ta mig fan värst, anser jag, va? Tyvärr, jag vet inte när folk ska vakna och inse det, va? All jävla underhållning och bra program, det är bara för att göra folk disträ och inte ta reda på riktiga fakta på den smala nischen som egentligen är den sanna, som finns, som exempelvis den här filmen då, som är på nästan 2 timmar, skulle aldrig, aldrig visas i svensk television. Men Östen, ja. Det finns ju program på SVT som heter Drag Race. Ja, Drag Race, ja. Det kan man tro att det är bilar, men det är ju dragar. Nej, det är såna här gamla gubbar som klätt på sig lite så här och klär sig i en kjol. Ja. De som säger att de har fötts i fel kropp och de vill bli accepterade för den nya kroppen som de har. Alltså, vilket... Jag tycker att deras rättigheter, de blir ändå marginaliserade utav SVT. Det borde vara varannat program, borde vara drag. Och jag tycker även nyhetsuppläsarna borde vara småfikusar eller transvestiter som sitter och läser upp nyheterna. Bara för att liksom visa att ni också är med i gemenskapen, trots att ni är lite annorlunda. Det är tillåtet att vara lite annorlunda, va? Men nåväl, det är tillbaka till NATO, alltså, så är det faktiskt så att mainstream media är de största skurkarna. Och det går inte att skylla på att det inte är vi som äger dem. Nej, men du som är anställd, du har din försörjning, ja. Men sluta med det. Är det värt din försörjning att få landet i aska? Sträck på det och säg så här, det här ställer inte jag upp på länge. Jag säger upp mig själv och startar på någon annan kanal som kanske är fri kanal då, och inte köpt utav globalisterna eller något liknande. Sadla om, gör vad som helst. Vad fan, det är verkligen vidrigt det som pågår. Hur stollen kan stå och säga rakt upp och ner att det är säkrare, va, när det är totalt livsfarligt om en fan bor i Sverige idag. De har provocerat fram. Han har rätt i där, Stoltenberg. Det är ju att det är en historisk dag. Ja. Nu har alltså Finland utrotat sig själva. Ja. och utsatt sig själva för att det första Biden-administrationen kommer att göra nu idag, den 4 april. Det är att placera lite kärnvapen där vid vad heter det, Lappenranta och upp mot i Koskenkorva och liknande. Koskenkorva och allt det där. Då kommer man ställa den där. Mm. Och då kommer Putin och säga, legitimt mål. Ja, visst, såklart. Såklart att det är så, va. Det kan ju en 5-åring räkna ut. Om man inte är hjärntvättad, då blir det mycket svårare, va. Och där har man lyckats staten ganska väl att hjärntvätta sedan decennier tillbaka. Men alltså folk måste få upp ögonen för det här, va. Okej, vi är inte med ännu, va, men nu har det blivit ännu allvarligare läge. För nu är det så att nu när Finland, som är ändå vårt grannland i öster, så är det ju så då att de har blivit extremt utsatta för missiler från Ryssland nu i och med det här medlemskapet, va. Och det är tack vare Sanna Marin som har indoktrinerat då resten av regeringen, va. Och tydligen här nya är också offer, eller han är född stöpt i den formen som kallas stavas World Economic Forum. Och då blir det så här tokigt. Vad han nu har sina drinkar på deras cocktailglas är säkert en parasiter som då kan styra de här kropparna och hjärnorna. Det finns ju något som heter acider i insekter som nu blandas in i vår föda. Och den är ju extremt giftig. Den proteinen eller vad det nu är, jag är inte... Ja, den är farlig för människan. Vi är inte gjorda för att hantera den. Men de behöver inte ens tala om att insekter i maten. Det räcker med att ha det latinska ordet. Och vem kan det, kan man säga. Ja. Också bedrägeri. Ja. Det är hela vägen är det. Ja. All right. Nej, men jag tror vi fick igenom våran poäng.
Ja, det hoppas jag. Alltså, nu har jag inte på mig den t-shirten, men vakna för fan. Ja, exakt. Är budskapet. Se igenom, än en gång, kika på den här dokumentären. Den ligger, jag kan lägga en länk under det här programmet till den igen, den söktare versionen, så att ni... Ja, exakt. Och jag menar, jag säger som dig, vad gäller för att förstå det här kriget, va, och därmed förstå vem som är boven. Det är egentligen, det är NATO, det är USA bakom. Det är den stora jävla skurken. Då säger inte det rakt ut, va, men om man tittar på den här videon så förstår man det. De som ännu inte har förstått det, va. Det är i alla fall en del som har blivit. Ja, men alltså, jag bodde i USA i 10 år, från 1982 till 92 i princip. Mina barn är födda där och så vidare. Jag älskade att vara i USA, för det är ett fantastiskt land att leva i. Men vad de håller på med internationellt, det är helt åt helvete. Men då, jag tror också att det är så här, även Amerika har ju då destruerats. Det är självdestruktion på något sätt, va? Precis som Europa och många länder i världen, kan man säga, inte minst i Europa och väst här, har ju varit jättefina länder, va, som nu är på väg att totalt destrueras, väldigt många länder. Och USA är inget undantag. Man undrar, det kanske är så här, det är väl därför kanske mayakulturen, det går till en viss gräns, va, sen så rinner det över. Det är som, de vill för mycket, va, de här ivrarna och makthetsarna. Va. Norge var ett jättefint land och är fortfarande den, naturen i Norge är fantastisk. Va. Men deras politik, den är en katastrof jämfört med när jag var där, när jag växte upp och var i 13-årsåldern en hel del. Vilken skillnad, alltså. Ja. Det är liknande Tyskland, Sverige. Ja, de länder som går framåt, det är ju de som inte är med i de här internationella allianserna. Vi pratar om Indien, Kina, ja. Brasilien, Argentina, en del afrikanska stater som har insett att vi är fria från kolonialismen. Medan, jag menar, Tyskland är fortfarande ockuperat av USA. Ja, det är ockuperat av USA, absolut, absolut. Och många andra länder också i Europa, men Tyskland är nog värst. Ja. Och de har skapat sig USA någon sorts kollektiv, vad heter det, acceptans hos övriga länder. I och med överenskommelsen efter andra världskrigets slut, va, så har de liksom någon sorts legitimitet att ockupera Tyskland. Och... Så de har tagit över, det är värre än vad det var under Hitler, skulle jag säga nu, i och med att USA styr dem. Alltså det gäller att försöka hänga av USA helt. Vad fan ska de ha militärbaser i Europa för? Inget land behöver man, de kan sköta sina militäroperationer från USA, ja, tycker men jag. Alltså, USA, grisarna. USA ligger ju på den amerikanska kontinenten, de har aldrig varit hotade. Nej. Någonsin. Därför de skjuter ju skölden framför sig, och idag så stavas den Europa. Ja. Det är klart att de tycker att NATO aldrig varit starkare. Ja, nej, USA har aldrig varit fegare, skulle jag säga. De ser till, liksom, de tar ju ihjäl de närmaste först. Va? Det har blivit Europa tack vare USAs krigshets. Och Europa har ju svalt det här, men de börjar ju faktiskt på fåtals håll ändå i Europa gny lite grann, va, och reagera på det här, va. Det är kanske de som inte åt den här jävla ärtsoppan. Ja, det intressanta med det hela är ju att det är de länder som var sovjetockuperade, ja, exakt, under exakt. Lång tid från andra världskrigets slut och fram till början av 90-talet. Det är de nationerna som börjar fatta att nu är det inte Sovjet längre. Nej. Nu är det USA och EU. Ja, faktiskt. Som är ockupationsmakt. Och det här förstår inte svenskarna, som har haft njutit av sin neutralitet. Ja, sin feghet, ja. Precis. Ja. Jag kallar det för feghet, va? De har varit ynkryggar. Ända sedan Karolinerna upphörde existera, va? Då var de tuffa och red med flaggan i spetsen ner över Europa och in i Ryssland och hela skiten. Va? Men det var länge sedan det. Det var länge sedan. Det var länge sedan hände någonting. Va? De generna är för länge sedan uppblandade av HBTQ. Ja, precis. Ja, det var bra. Jag ska inte ens försöka att lägga reklam på det här, för det kommer aldrig att gå. Nej, det kommer inte gå igen. Det blir rött. Det blir inte, jag fick skruva. En grön, du och jag, häromdagen. Ja, fan. Men då kanske de hade lunchpaus då, AI-robotarna. Ja, AI-robotarna var kanske nedstängda. Eller så hade de elbrist i serverhallen i Norrbotten. Ja,
Någonting så. Ah, okay. Vi säger så. Tusen tack alla som tittar. Tack, Kingeling. Kingeling, ha det bra allihopa. Hej.